Hej! På SLs kundtjänst tar vi dagligen emot massor av klagomål, önskemål och en hel del beröm. Och varje ärende vi får in behandlas och följs upp. Så här går det till. När du kontaktar oss på kundtjänst via telefon, Facebook, chatt eller mejl tar vi emot ditt ärende och skriver ner de uppgifter som vi behöver. Vi spårar sedan upp den person inom SL-trafiken som ansvarar för den buss-, tåg eller båtlinje som ärendet gäller. När vi har all information skickar vi ärendet vidare till den ansvariga kollegan som utvärderar vilken åtgärd som ska utföras, följer upp och återkopplar till oss. När ärendet är akut, till exempel om någon har råkat illa ut i trafiken, kontaktar vi rätt person direkt via telefon för att omgående lösa det akuta problemet. Varje dag skapas en sammanfattande rapport över alla ärenden. Rapporten skickas vidare till ansvariga inom SL-trafiken. Med hjälp av rapporten tas beslut om hur vi kan förbättra kollektivtrafiken utifrån den dagliga återkopplingen som vi får från er resenärer. Varje ärende som kommer in till oss tar vi på allvar. Vårt uppdrag är att se till att det är attraktivt att resa kollektivt, för det gynnar vår gemensamma miljö. Det finns mycket att förbättra och därför är din synpunkt viktig. Tillsammans kan vi förändra. Tack för att du reser miljövänligt med SL.